Ja, men hejsan hejsan allihopa. Det här är då Uffe Bergstrand igen som är ute på halis kan man väl säga, va? Och den här gången tänkte jag väl kolla upp lite grann med någon som har kollen på hur många uteliggare det ligger i Sverige idag och försöka sova på kvällen. Och det måste ju vara de som absolut har det sämst. De som är absolut längst ner på skalan. De som inte har någonting att säga till dem överhuvudtaget. Så måste det ju vara. Så tror jag det är. Och det här är ju en fråga som jag tror berör alla. För här är ju någonstans en slags, ja vad ska man säga, sista utväg i vissa lägen. Om man inte har några pengar eller någonting, då hamnar man ju lätt där. Och det kan jag säga, det måste väl vara det jävligaste som finns att se människor som har pengar och har tak över huvudet och har mat bara gå förbi. Och det gör vi nog gemene man ganska mycket, för att annars hade det inte funnits några uteliggare. Om vi hade brytt oss tillräckligt mycket. Men det är det jag känner, man ska ha en, det är ett ansvar vi har lagt ut på myndigheterna och staten att ta hand om de som inte pallar med trycket här inne i det här systemet som vi lever i nu. Så tänkte jag, och då ska vi se om det är någon som känner till lite grann om just de här, för det finns en lag om det nämligen. Det finns en lag, eller det är en motion, va. Och så blev det någonting annat redan 1999, alltså. Då blev det någonting annat av alltihop. Då blev det ett förslag mer eller mindre till kommunerna. Eller ett råd. Och så pratade jag med den här personen som hade hand om det här då för ett par månader sedan. Var det väl 3 månader sedan kanske. Och hon var väldigt bekymrad över situationen. Och det borde vi alla vara faktiskt. För att man kan hamna där. Speciellt idag då kan man inte betala sina räkningar. Då kan man gå i personlig konkurs då och ta dem rubbet av en. Och har man otur då så bryter man ihop, va, rent mentalt. Och då är det lätt att hamna där på en parkbänk. Eller i en trappuppgång. Eller i en port bara på Kungsgatan i Stockholm. Det var där jag senast såg någon bara för ett par dagar sedan. Så låg han där och trynade. Och det tror jag inte är så kul. Så jag tänkte bara ringa något kort och se vad som gäller. Oavsett vad som gäller så blir det lite intressant. Oftast blir det alltså. Det kan man ju säga. Det känns lite konstigt ibland när man ska ringa in och sådär, för att man vet ju inte vem man ska prata med och men det brukar ge sig. Det ger sig. Vi testar. Vi improviserar. Så gör vi. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan. Jag tänkte höra, jag ringde alldeles nyss här om det här med de här som inte har någonstans att bo på nätterna, uteliggarna som det heter. Om det är socialdepartementet man kan prata med någon där som har hand om den frågan där. Ja. Ja, det är på social. Då kan jag koppla det här till Annika Remeus. Ja, varsågod. Ja. Annika Remeus. Hejsan, hejsan. Är det Annika Remeus? Det stämmer. Vad bra. Jag vet inte, jag tycker jag känner igen ditt namn. Jag vet inte om det var det jag pratade med för, ja det kan vara 3-4 månader sedan, men det är så många du pratar med så det kanske glömmer bort. Men jag ringde in och frågade om det här med uteliggarna. Och den jag pratade med då, jag vet inte vad, får jag bara säga en sak? Ja. Jag sitter här på Spång. Det är så att jag ska ha en föredragning. Så att jag kan komma lite abrupt avsluta samtalet. Bara så du vet om då att det inte är av att jag inte vill prata med dig. Utan det är att jag kommer att bli inkallad på ett möte. Ja, vi är snabba. Vi är snabba. Jag tror det jag pratade med. Jag känner igen namnet här så jävla väl så det finns inte. Hörru du, vad heter det här? Hur många är det som egentligen idag behöver sova ute i Sverige som inte har någonstans att ta vägen alls? Vet du det? Vet du summan? Alltså det är ju alltid svårt att säga, men
Socialstyrelsen ska göra en kartläggning nu igen. Den senaste gjorde ju nationell kartläggning gjordes 2017. Och nu ska det göras nästa år, 2023. Mm. Och då kommer man under en mätvecka, det här är en point in time-modell, där man liksom tillfrågar alla aktörer runt om och liksom försöker verkligen lägga ut ett jättestort nät och få reda på hur många det är som sover ute under en vecka. Men hur mycket, vi säger så här då, det är ju statistik bara, men har det hänt någonting? Har det blivit någon lag? För det finns någonting som är tak över huvudlagen tror jag. Och nej. Gör inte det? Nej. En motion finns det i alla fall som heter, det står på riksdagens hemsida där. Och Stockholms stad har till exempel tak över huvudgaranti. Och det innebär att om man söker sig till det här socialjour så erbjuder de en plats på till exempel ett härbärge på natten och sen får man följa upp på dagen. Socialtjänsten har ju det yttersta ansvaret för personer och om man söker sig till socialjour eller till socialtjänst och så. Om man är en uteliggare då, som man säger, man har ingenstans till vägen alls överhuvudtaget. Och går man till SOS då så får man garanterat alltså någonstans att sova? Nej, vi kan inte säga garanterat. För det kan ju finnas... Man gör alltid en behov. Man gör en bedömning. Men i Stockholm har man ju gjort så att man har liksom tagit det med. Kommer du innan klockan, jag tror det är 12 och söker hjälp så får man. Sen är det, vi har ju 290 kommuner och man gör lite olika. Men det är ju så att det är ingen som vill att man ska sova ute. Det kan man ju liksom generellt säga. Nej, man försöker göra det allt vad man kan för att liksom bistå folk så att man inte... Och jag vet ju att under den mätveckan var det kanske 1200 personer som sov ute. Är det i Sverige då eller Stockholm? Så kan du... Nej, i Sverige. I Sverige. Så cirka 1000 personer var i Sverige så då? Du kan gå in och nu kommer jag inte riktigt ihåg för att jag vet året innan eller 20 att jag hinner tyvärr inte leta upp, men om du tittar i senaste kartläggningen så kan du titta på och då kan man se exakt hur många det var. Men man kommer göra på samma sätt. Men kartläggningen är ju jättebra. Kartläggningen är jättebra, men sen frågar man sig, händer någonting sen efter det? Vilken myndighet ska ta hand om det här på något sätt? Du sa social. Jo, det är ju kommunerna. Det är ju kommunerna. Och det, man kan säga att det är ju allas intresse. Ingen vill att personer ska sova ute. Så att om man har socialtjänsten yttersta ansvaret. Och sen försöker man ha en bra vård för personer som har missbruk och beroende. Personer som har psykisk ohälsa. Alltså man försöker ju fånga upp personer som kan riskera att hamna i hemlöshet. Och ge stöd. För det handlar ju om att motverka att folk kommer. Men alla de här som man ser ute, för jag såg en kille eller en äldre herre som sov just i en portgång liksom bara för någon vecka sedan på Kungsgatan, och Kungsgatan brukar vara fullt med dem, Sveavägen också överallt. Men då är det ofta är det alltså personer från kvinnor och män från Rumänien eller Bulgarien. Just där på dem. Men alltså jag tycker ju att jag ser ändå relativt sällan personer som är. Det kanske ligger någon där. Och jag kan säga att jag tidigare jobbade på socialjouren. Och då det var ju ofta att folk ringde om man ser någon person som sover ute. Då kan man ringa till socialjouren och säga det ligger en person här, kan ni hjälpa den? Kommer någon att hämta dem då och hjälper dem in någonstans? För att det känns men det som att man säger, det är ibland vill, ibland kanske man inte, men det är också så att vissa kanske inte vill. Faktiskt att det inte finns något som de har, som de personerna liksom är mottagliga eller tycker är ett alternativ för just dem. Ja, för att du vet, det fanns ju en liten undersökning som gjordes hur många som fick socialhjälp av alla som sökte. Och då var det i
Vällingby och Hässelby. Det är så här mitt mellan Östermalm och Rinkeby liksom. Och det var bara en av 10 som fick hjälp av SOS när de behövde. Och jag tror att det är så att de här kartläggningarna och sånt som finns, och det är jättebra och så, men jag för mig att, och det jag pratade med för länge sedan, jag är nästan säker på det, ditt namn är så bekant. Men då sa du eller någon annan i alla fall att 1999 kom det här första, det här, det kallas för tak över huvudgaranti. Det var ju Stockholm då. Var det Stockholm då, ja. Men det är ju ingen lag, alltså, utan det är ingen lag, utan det är ju att man erbjuds. Jag tänker så här, visst, det är ju inte ett vattentätt vårt system. Men jag, min erfarenhet efter många, många år i socialtjänsten, så det är ju att det är ingen som liksom inte vill bistå eller hjälpa till. Ibland når man kanske inte fram däremot. Jag vet inte hur det är om man har uppsökare idag. Men annars kan det är ju också ett sätt. Tyvärr, nu knackar de på min dörr här. Ja, okej. Okay. Ja, då går du undan. Då går undan. Men du, vem ska man prata med istället tack för dig? Vilken avdelning har du det? Har du en avdelning bara man kan ringa tack till? Tack för ditt engagemang. Men du vet att vi är i socialdepartementet. Det är inte riktigt. Du får ringa till kommunen. Okej. Okay. Det är de som har det yttersta ansvaret. Okej, vi testar det. Nu får du skynda dig. Ja, det är bra. Hej på dig. Hej då. Hej. Vilken röta alltså. Det var samma dam som jag pratade med förut där. Det måste jag säga. Det här var duktigt av henne som satt i växeln, måste jag säga. Det måste jag ju tillstå. Alltså. Riktigt grymt kopplat här. Att komma direkt på rätt gumma på en gång. Det här som hon säger där. Det är ju lite så här. Man blir lite konfunderad i alla fall. Det är klart att alla vill väl. Jag tror de flesta människor vill väl. Jag kan tro för det. Jag är kanske born optimist och så. Jag tror att alla människor vill väl. Och det är väl ingen som vill att någon ska sova ute. Men jag kan väl säga så här. Att vi är ju alla en liten del av det här någonstans. För att, och det bygger lite grann på rädsla också. Man vet ju inte vem man tar hem. För jag menar, man går ju förbi folk som inte har någonstans att ta vägen. Det gör man. Det gör alla. Annars skulle de ju inte ligga där. Då skulle ju, första som gick förbi skulle ju bara säga det, att har du ingenstans ta vägen? Nej, jag har ingenstans ta vägen. Ja, men då kan du ta vägen hem hos mig då. Så kan du sova hem hos mig. Men det gör ju ingen. Det gör inte jag heller. Och det är väl lite rädsla, för man vet inte vem man får hem riktigt heller. Det är lite jobbig känsla det där. Man vet inte riktigt vem som ligger där. Men det borde finnas en garanti som är en lag faktiskt. Att du aldrig ska behöva sova ute någonsin. Och du ska alltid kunna ha mat på bordet. Och jag vet ju folk, jag känner ju människor som inte har någonstans att ta vägen. Men de sover inte ute, utan de sover på nåder. På ett sofflock någonstans, va. Och det är klart, det är ju, de behöver ju inte sova ute då. Men det här med att socialtjänsten fungerar, det skulle jag vilja säga att det gör ju inte. Det konstiga är att vi verkar ha pengar till allting. Vi verkar ha pengar till precis vad som helst. Men det viktigaste nästan som vi måste ha pengar till, det har vi liksom någonstans försummat, och den där säkerheten, att vi måste vara helt säkra på att det aldrig kan gå helt åt helvete, för det är ju en rädsla som är ganska brutal, för det finns ju många som du har släppt för totalt alltså. Det här var i alla fall rätt dam. Vilken otrolig timing det var. Jag hade glömt namnet och jag hade glömt telefonnumret och alltihop. Och så kopplades jag till henne igen här. Hon var ju trevlig och hjälpsam och allt det där. Det är det jag säger, det är många som vill väl alltså. Men sen vad som händer i verkligheten, det är ju det som räknas, va. Att vilja väl och att sen göra väl, det är ju ibland en mil eller 3 eller 7 emellan det. Mellan de grejerna. Jag funderar på om jag skulle ta och slå en signal till jag vet inte. Egentligen borde ju Socialstyrelsen ha hand om en del av det här också. Och jag håller ju på att göra en brutalt fin liten databas på allt det här. Så att det här kommer bli bra i slutändan. Ska vi se, jag ringer dem också och kollar läget här. Om ni undrar varför jag sitter och blänger så här, så beror det på att jag har fått lite gråstarr, så jag ser inte så bra.
Men det ska man inte hänga läpp över. Ska vi se här. Spännande. Välkommen till Socialstyrelsen. For information in English, press 9. Har du frågor gällande din registrerade ansökan om legitimation eller specialistkompetens? Tryck 2. Vill du tala med telefonist? Tryck 4 eller dröj kvar. Välkomna till Socialstyrelsen. Hejsan, hejsan du. Jag tänkte höra med dig. Vem hos er har hand om det här med folk som sover ute och inte riktigt kan hitta någon plats att sova eller mat för dagen eller sånt? Och då tänkte det jag... låter som att det är socialtjänsten. Ja, jag vet det. Men det står faktiskt att Socialstyrelsen har gjort en del stora insatser i det här. Så att Socialstyrelsen har gjort en del som man säger, undersökningar och sånt, va? På det här. Jaha, okej. Okay. Det är statistik du tänker. Ja, bland annat. Det är statistiken är bra där. Ja, för det kan de säkert hjälpa dig till statistiskt sett. Socialstyrelsen hjälper till rent generellt allmänt. Men om det gäller just ett ärende där den här personen eller vad som helst behöver hjälp eller kan gå in i ett ärende och kolla, sånt gör inte Socialstyrelsen. Nej, generellt bara. Generellt. Och det är någonting du vill beställa, statistik? Ja, jag skulle veta hur många uteliggare det finns i Sverige som inte har någonstans att ta vägen alls. Mm. Och som inte har mat för dagen. Men då ska jag säga att det... Ja, okej. Okay. Mm. Då är det i så fall registerservice du behöver prata med. Och de har öppet måndag och torsdag 9-11 och övrig tid via mail. Mm. Service. Registerservice har du. Vad är det för nummer till dem, sa du? Telefonnummer, är det? Jag sa aldrig någon nummer, utan du ringer via växeln så kopplar vi dig. Okej, okay. Och det, vad sa du för dagar? Måndag och torsdagar. Måndag plus torsdagar. Tiden? Ja, som sagt, 9-11. 9-11, toppen, toppen. Du, det här med psykisk ohälsa då? Har du någon speciell avdelning där som håller på med sånt? På vilket sätt tänker du i så fall? Ja, eftersom det är så otroligt mycket folk som sover ute och det är inte bara antalet som är intressant också, utan det är vad det bidrar till i slutändan, för att det måste ju bidra till en extrem psykisk ohälsa. Och jag tänkte bara höra, vad finns det för möjlighet för de människorna att söka hjälp och sådär? Man har inga pengar, man har ingen bostad, man bor ingenstans, man bor i en portgång till exempel. Ja, alltså jag vet inte riktigt om det är Socialstyrelsen, men jag ska koppla dig till Peter. Han har hand om psykisk ohälsa. Peter, hette han det, sa du? Peter, precis. Mm. Så jag prövar koppla dig till honom. Ja, det är skitbra. Det är jättebra. Ah, varsågod. Växeln, det var inget svar hos Peter Salmin. Okej. Okay. Ja. Nej, men vad gör vi då? Då tänker vi oss att vi... Ja, men jag får ringa måndag eller torsdag mellan 9 och 11 istället. Det är det bästa egentligen. För jag behöver få reda på hur många det är som ligger där. Finns det någon förresten? Ja, det är ju tisdag och torsdag. Vi ska se. Nej, registerservice har... Vi ska se. Du sa måndag, till måndag och torsdag. Men vi kanske nej, jag har inte talat med det, så jag vet inte. Ah, där ser man. Var den andra telefonen? Ja, måndag och torsdag 9-11. Måndag och torsdag, så ja. Imorgon har de telefon till. Ja, finns det någon där annars som vet lite grann vad som görs för dem som inte har någonstans tar vägen? Om man säger konkreta handlingar, eller någon som har kollen på det lite grann där och ser? Nej, alltså det är ju den här gruppen som kan svara på de frågorna. Så ring gärna imorgon mellan 9 och 11. Det är den där gruppen som heter alltså då... Den heter Registerservice. Registerservice, jag har skrivit lite snarvigt här. Registerservice. Ja, jättebra. Stort tack till dig. Så är vi. Tack. Tja. Registerservice, ja. Ja, det är en bra fråga. Vad man gör för dem.
För de finns ju trots allt och har funnits där sedan jag var liten. Alltså uteliggare har ju funnits hela tiden. Och jag har ju alltid undrat hur bra funkar ett samhälle när man låter vissa bara vara. Man struntar i dem. De ligger bara där, de finns bara där. Det är inget bra alls, tycker jag. Jag undrar, sa flundran här. Jag har ju googlat lite grann här. Det finns alltså en motion här av Kristina Axingen och Lin Moderaterna som heter Nationell tak över huvudgaranti. Förslag till riksdagsbeslut. Och om man tänker då att uteliggare har funnits hur länge som helst. Och så finns de fortfarande. Och det måste ju bara kunna vara att lägga en lag på det, va? Att man ska behöva, man kan alltså åberopa lagen att lag nummer det och det och det. Jag har ingenstans att ta vägen. Då måste det finnas någonstans att ta vägen. Och det finns otroligt mycket som det är idag då. Tomma lagerlokaler och det är kontorslokaler och det är tomma huslängor också på en del ställen. Inte just kanske i Stockholm då, men det finns. Och då borde det ju kunna gå att lösa de problemen, tycker jag. Varför jag gör den här sändningen just idag är för att jag berördes jäkligt illa av det jag såg för ett par dagar sedan. När jag körde ut i stan. Och så skäms man ju samtidigt att man inte gör någonting själv. Men det är det, man vet ju inte riktigt vad det är som händer när man tar hem en person som man inte känner alls varför han eller hon ligger där hon ligger. Det är ju så. Om alla de människor som ska man säga säger sig bry sig så otroligt mycket om andra människor, om de tog hem varsin, då hade det här lagret av uteliggare försvunnit på en sekund. För att vi bor ju väldigt många i Stockholm, och är det 1000 stycken uteliggare och vi bor 1 miljon människor i Stockholm, så borde ju de inte behöva bo någonstans på gatan, kan man ju tänka. Så tänker jag. Men det är ett problem när rädslan idag är så stor. För man vet inte vem det är som ligger där. Och varför han ligger där. Och vad som har gjort att han har kommit dit, va. Så det här bör ligga på en högre nivå. Det bör ligga på en myndighet. Att se till så det här fungerar. Och jag undrar just vilken myndighet det skulle vara. Nu hade jag ju sån tur här. Så att jag kom direkt till henne. Annika Rameus, som hon heter. Så jag ska ta och sätta in henne i mitt lilla kartotek över kontaktpersoner för olika saker, så jag kan ringa upp igen sen och få en ännu utförligare variant på vad som görs. För jag tycker det är det viktigaste, va? Vad som görs. För jag kan tänka mig att den här mentala ohälsan kommer ju växa som spön i backen. Sover man för länge ute, ensam, kall och jävlig, och ser människor bara gå förbi som har både pengar till mat och till husrum och som inte bryr sig, då tror jag att man, jag vet inte, jag skulle få ett agg till allt. Jag tror jag skulle bli väldigt psykiskt ohälsosam, som det heter. Annika Rameus. Ja, fantastiskt. Vilken röta. Det känns nästan som karma, faktiskt. Jag har varit så ledsen över att jag tappade bort hennes nummer och hennes namn och allting. För jag åkte med en god vän och så tänkte jag ringer in. Jag såg nämligen en som gick och drog på en sån här kärra med massor med plastpåsar med kläder och kanske mat. Alltså jag vet inte fast vad som var där. Men det var verkligen en person som inte hade någonstans att ta vägen. Som bara irrar runt på gatorna liksom. Så jag ringde ju direkt in till regeringen då och tänkte jag måste ju prata med någon och höra. Finns det... Vi måste göra någonting åt det här liksom. Så här kan det inte vara. Och då fick jag prata med henne. Och just att telefonisten kopplar mig till henne idag igen, det är ju karma. Så jag tycker det. Magiskt. Fick en bra kontakt där inne. Och det är hon som har hand om de här frågorna. Eller ska ha kollen på dem. Och det är bra. Men just det här som hon pratade om, att det är såna här undersökningar. Vad hette för någonting här? Ja, det hette någonting i alla fall. Ja, någonting heter det. De gör någon slags undersökning. Och det är någonting som slår mig nästan varje gång jag pratar med myndigheterna. Att det görs mycket undersökningar. Alltså, men sen, vad som händer i verkligheten sen. Det är långt från A till B.
Det känns som att de cirkulerar runt A väldigt mycket. Jag menar, det finns trots allt uteliggare idag. Oavsett om hon, Annika, då tycker att socialtjänsten fungerar, så känner jag ju flera stycken som den inte fungerar för alls, som har kris. Senast var det en tjej som kom upp till mig och grät. Hon var så förstörd, för hon har ju barn, har ingenstans ta vägen och hon får ingen hjälp av SOS. Och då kände jag bara så här, det här är inte bra, va? Det är klart, man sitter högst upp och inte ser riktigt hela vägen ner. Det gör man ju inte. Avståndet är ganska högt ifrån riksdagen och ner till fotfolket. Om man inte ser hela vägen ner, då är det lätt att se att paragrafer finns och det finns förordningar och det finns diskussioner och det finns undersökningar och sånt, va. Men sen vad som verkligen sker i, vad som sker i verkligheten sen, det är ju det som är det viktigaste. Inte om man vet hur många uteliggare det finns, utan det viktigaste är att man hjälper dem så det inte finns några. Det är det viktigaste. Och det borde ju en utredning vara, det borde vara målet för en utredning, och kanske det är. Jag vet inte. Det borde vara målet i alla fall. Ja, jag ska försöka hålla mina grejer korta nu ett tag framöver. Jag kan hålla på jättelänge och prata. Och det kommer jag kanske göra vissa gånger också kanske. Och spåna om livet och ta in lite gäster och så. I den tankebanan. Livet. Men de här myndighetsringningarna tänkte jag försöka hålla korta till en halvtimme. Och nu har det gått 26 minuter. Så jag är otroligt stolt. Snart är jag stolt. Jag har inte stängt av än, så jag är inte stolt än. Men jag är stolt om en stund. Om jag lyckas hålla en halvtimme, så blir det bra. Ja, sen man kan ju också ifrågasätta då, vad är det jag gör? Vad gör jag? Vad gör du för Bejerstrand, för uteliggarna? Jag vet inte. Jag gör ungefär lika lite som alla ni andra. Förutom då att jag tycker att det är värt att lyfta fram, så att man kan dela och känna, det här är vad riksdag och regering gör. Det här är vad som gäller för dem. Det här är hur de tänker där inne på myndigheterna och i riksdagen och regeringen. Om just de här grejerna. Så det är väl det som egentligen jag gör då. Man kan göra mer, man kan samla in filtar och man kan samla in mat och allting. Men det är som sagt, det är bara att sätta plåster på såret, va. Jag ser att det viktigaste man kan göra, det är att ta bort själva såret, själva orsaken till att man behöver ha plåster. Det måste vara det bästa. Och allt det här kan ju ske genom en lag. Jag förstår inte hur de kan liksom gå år efter år efter år efter år, och så finns det fortfarande kvar fenomenet uteliggare. Sen nämnde hon också att många av de här som är uteliggare, en del av dem kommer från andra länder. Och det gör de ju. Rumänien och Bulgarien och överallt. Men då frågar man sig, ska de behöva sova ute? Om vi öppnar gränsen för att säga välkommen, ska de behöva sova ute då? Jag brukar jämföra med att du har fest hemma och sen bjuder du in alla möjliga. Men just vissa av dem får ingen mat. Och då får heller inte sitta med i vardagsrummet, utan de får sitta på toaletten eller i köket. Utan mat. Utan dricka. Jag menar det, att bjuder man in folk, så måste man ta hand om dem. Så enkelt är det. Det andra är inte bra. Jag är jätteglad för att ni hänger på här, och jag ska försöka bli bättre på att ringa. Men det har varit ja, det har varit lite tungt att komma igång igen. Jag måste säga det. Men det har ni märkt också. Jag har ju ringt som en galning förut, va? Nu ringer jag inte alls som en galning. Jag ringer liksom typ bara någon gång eller max två i veckan. Till och med inte det ibland. Men mitt mål, ska ni veta, det är att ringa måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Till olika myndigheter om olika frågor som dyker upp. Allt från lätta småfrågor till ganska tunga frågor, men konkret. Det är det som gäller, tycker jag. Nu är det 29 minuter och 31 sekunder. Och jag ska inte missa idag. Jag ska inte gå över 30 minuter. Så jag måste tyvärr sluta nu. Tack för idag. Vi syns sen. Kram på er allihopa.